30 sekunder. Femton sekunder. Då är startbilen i rörelse. Det är klart för startlopp 9, V75-5, Top 7, V5-3. V75 ungdomschampion. Här startar inte nummer 12 Amiral Lima. Och de 14 ekipagen är samlade bakom bilen. Det är 100 meter kvar till start. Där lämnar startbilen fältet utifrån nummer 4 Go Without ID, inifrån även nummer 2 Notorious Zone. Körning på många händer här in i den första svängen. Det ser ut att vara nummer 2 Notorious Zone som håller upp täten. Får utvändigt 4 Go Without ID som går ner i rygg på ledaren. Första utvändigt blir det då för nummer 5 Alakazam. Hängandes en bit ut är 8 Twin Saves, 3 Lino Band. Fram i andra utvändigt nummer 6 Hanky Panky Ruby Red. Men upp till 500 meter, nummer 2 Notorious Zone leder, kommer dit på 14,6. Landa utvändigt nu gör nummer 3 Lino Band via tredje spår och även nummer 1 Allison Face. Vi ser i tredje utvändigt 6 Hanky Panky Ruby Red. Trea på innen nummer 9 Önas Quintus. Landar nu första utvändigt gör nu nummer 1 Allison Face som landar utvändigt om ledande 2 Notorious Zone. Och kör till mot ledaren. Ser ut även att få ta över täten. Vi passerade 1000 meter på 14,6. Nu leder nummer 1 Allison Face. Blir då fortsatt första utvändigt för 3 Lino Band. Andra utvändigt 5 Alakazam. Tredje utvändigt för 6 Hanky Panky Red Bank. Som 4 i andra spår, 10 Let the Cowboys Ride, 4 på innen, 13 Hurricane Woodland. Längre ner i andra spår även nummer 14 Captain PR, 15 That's It. Där finns även längre ner nummer 7 My Story is True. Då kommer nummer 5 Alakazam via tredje spår. Söker sig framåt här när vi kommer till 1500 meter på 16,1. Då landar 5 Alakazam utvändigt om nummer 1 Allison Face. Via tredje spår längre ner nummer 7 My Story is True. Får ut framför sig duon 10 Let the Cowboys Ride, 6 Hanky Panky Red Bank. Dessa finns i tredje spår när vi är ute på slutrundan. Men vi har där framme 1 Allison Face, 5 Alakazam utvändigt i rygg på ledaren 2 Notorious Zone. Nu nere som andra häst i andra spår igen nummer 6 Hanky Panky Red Bank. Fortsatt via tredje spår nummer 10 Let Cowboys Ride, 2000 meter på 16,3. Då lägger nummer 5 Alakazam press på ledaren och tar över täten när vi går in i slutsvängen. Fram där är andra spår 6 Hanky Panky Red Bank, 10 Let Cowboys Ride finns i tredje. Ut ett hack längre ner även nummer 9 Önas Quintus. Längre ner försöker de på bred front. Men just nu grepp för Mark Elias 5 Alakazam. Utvändigt 6 Hanky Panky Red Bank i tredje spår 10 Lette Cowboys Ride. Så ser det ut när vi ska införa upplopp i V75 Ungdoms Champions. Via tredje spår 10 Lette Cowboys Ride. 10 Lette Cowboys Ride har bäst fart just nu med 100 meter kvar till mål. Så det grepp för Simon Helm och 10 Lette Cowboys Ride som stegar undan här den sista biten och tar en överlägsen seger. 10 Lette Cowboys Ride.
har vi ordningsföljden klar ifrån lopp 9. Här segrar 10 Lette Cowboys Ride och Simon Helm. Tvåa nummer 5, Alakazam, Mark Elias. Nummer 2, Notorious Zoon och Viktor Roslev. Ordningsföljd 10, 5, 2. Lette Cowboys Ride är uppförd av Finding AB i Värnamo. Det är Åhus Stable AB i Åhus som äger. Det är Svante Eriksson som tränar och i sulkin Simon Helm. Simon Helm, nominerad till årets komet, vann inte det, man vinner V75 ungdomschampions, och det är Svante Eriksson som tränar. Svante som bedriver sin träningsrörelse på Sundholms travet, tar för sig mer och mer, och Simon Helm har gått från noll och nästan ingenting till vara en av södra Sveriges absolut mest lovande och mest anlitade lärlingar. Han jobbar till vardags hos Kristoffer Eriksson. Så ge Simon en varm applåd när han kommer upp i vinnarcirkeln. Grattis. Tack. Du skulle återförenas med Lette Cowboy Ride, såg jag på din Twitter i veckan. Utveckla det. Precis. Jag jobbade hos Colin innan och hittade honom på auktionen där för 3 år sedan och bad min sponsor köpa honom. Och, vi ropade hem om honom och nu har vi vunnit V75 ihop. Hur känns det? Det känns. På vilket sätt känns det? Nej, men man har hjälpt till att sätta han i vagn och han har inte alls varit enkel. Det är en väldigt speciell häst som är väldigt lik sin Bora Rapper och Ghost Dance. Så de är heta i humöret och det har tagit lite tid, men det har varit jäkligt värt det. Ta oss igenom loppet för din del. Kom igenom bra. Sen fick jag en bra rygg i Magnus och sen hade vi lite flyt att han hjälpte oss ut sen igen och... Nej, men jag tyckte på förhand att jag hade en av de hästarna som hade bäst kapacitet på loppet. Du var nominerad till årets komet och har haft jättefin framgång under 2021. Nu har du vunnit det här loppet. Är du så långt upp man kan vara i drömmarna nu? Ja, men det är klart. Det har tagit tid att komma hit, men jag är jäkligt stolt för vad jag har gjort och tacksam till alla som ställt upp. Så att, det har varit jäkligt roligt detta förra året och förhoppningsvis detta år blir lika roligt. Och när drömmar uppfylls så får man ju drömma nytt. Och vad drömmer du om då? Ja, mitt mål i år var att vinna V75 och nu tog det redan här, så att nu får vi komma på ett nytt mål. Stort grattis. Tusen tack. Ägare, Svante, det här känns som det kan bli kul. Grattis. Tack. Tänk att jag och du står här. Tänk, det trodde man inte för 10 år sedan. Då stod vi där i baren. Hur går det för dig egentligen? Det är V75-segrare i parti och minut, känns det som. Ja, nej, det är helt otroligt hur bra det har gått här i början av året och sådär. Så att det är bara att passa på att njuta. Varför går det så bra? Nej, framförallt väldigt bra team i stallet och Nygård gjorde att det kändes som att vi kunde lyfta oss lite och bättre hästar, men framförallt personalen runt omkring. Vad kände du när du fick in Let's the Cowboy Ride i träning? Ja, det började med att jag fick ett mejl av 2 stökiga skånska bröder som ville lämna 2 hästar i träning. Och det är ju precis min typ av människor. Så att... Skrev de att de var stökiga? Ja, det framgick tydligt. Och hur har resan varit? Nej, det har varit jättekul. Det har varit kul att jobba med cowboy och lära känna ägarna. Det är roligt folk att ha att göra med och så att det har varit kul. Och nu fick Simon knyta ihop säcken, kan man säga. Ja, det var väl verkligen kul med tanke på deras resa och att ägarna sponsrar och satsar på honom. Så att han visar ju verkligen, det är ingen enkel häst att köra heller. Så att jag var väl lite anti att ta ut han i lärlingslopp, men han visar att han har en ruggigt fin körhand. Grattis. Tack. Och de här bröderna från Skåne. Ja. Är ni stökiga? Nej, faktiskt inte nu för tiden.
Det har blivit lugnare. Det har det absolut. Hur är det att vinna V75 med den här hästen, med det här gänget och stå här idag? Ja, halva grejen är ju detta gänget. Det är riktigt bra gäng. Nej, det är sjukt kul att vinna V75. Speciellt med Cowboy som vi har väntat 2 år. Som 1-åring köpte vi han. Nej, det är kul. Och Simon är ju er gubbe. Om ni får prata lite Simon, vad säger man då? Simon har jag känt sedan han var föddes. Jag är bästa vän med hans bror där nere. Och vi sponsrar Simon. Det är vårt företag som håller han. Och det är grymt. Det är en saga att han får vinna med sin första V75 och vår första. Stort grattis. Tack så jättemycket. Vi säger grattis till kretsen kring Let the Cowboys Ride. Åhus Stable AB, Åhus äger Fighting AB i Värnamo har fått upp Svante Eriksson, tränar. Och Simon Helm tog sin första V75-seger när han vann V75 Ungdomschampion.